Fjorton föreslås har en höjd och bredd som är 80% av den intill. Den första är 20 centimeter hög. Så har vi 20 centimeter. Den måste vara här 20 multiplicerat med, nej 20, inte 30, 0,80. Den här måste vara 20 multiplicerat med 0,8 upphöjt till 2 och så vidare. Okej, hur många plusar har vi om det första är 20 centimeter och den minsta är 4,2 centimeter? Då har vi A. Om vi tänker på första då, A sub 1 är lika med 20 multiplicerat med 0,8 egentligen upphöjt till 0. Och A sub 2, hoppas att ni ser mönstret, 0,8 upphöjt till 1. Okej. Så om jag har A sub 3, är 20 multiplicerat 0,8 upphöjt till 2. Ser ni, jag hoppas att ni ser den, jag tar med blå. Ser ni den här 1 och 0 där? Det är jätteviktigt att ni ser det. 2 och 1, 3 och 2. Så att om jag har A sub n, det måste vara 20 multiplicerat 0,8 och upphöjt till n minus 1. Okej. Och den här A sub n skulle också 4,2 centimeter. Okej. Så om vi sätter in det i en ekvation så har jag 20 multiplicerat 0,8 och upphöjt till n, så tar jag med 1 är lika med 4,2. Dividerar vi båda delar med 20. Med 20. Så har vi 0,8 upphöjt till n, så tar jag med 1 är lika med 42 dividerat med 2 är 21, så 0,21. Så om vi tar logaritmen till båda så har vi n så tar med 1 log av 8. Alltså den här går ner. När man tar logaritmen till båda så har vi log av 0,21. Dividerar vi båda led med log av 8. Log av 8. 0,8. Oj, fy. Nu har jag gjort fel igen. 0,8. Den här blir 1, så har vi n subtraherar med 1 är lika med log 0,21, dividerar med log 0,8. Sen adderar vi båda led med 1, så den här är 0, så har vi n är lika med. Så om vi dividerar log 0,21, dividerar med log 0,8. Är det 6,99 plus 1 blir 7,99 eller cirka 8 stycken. Så, B. Hur hög blir stapeln om vi ställer dem på varandra? Så har vi en som är, vad sa vi ännu då? 8. A som är 20. Och sen har vi K som är 0,8. Så har vi S av 8 är lika med 20. Multiplicerar med 1 så tar vi 0,8. Upphöjt till 8. Dividerat med 1 så tar vi 0,8. Så får vi 20 multiplicerat i parentes nu då 1 subtraherat med 0,8 upphöjt till 8. Så fick jag 16, någonting dividerat med 0,2. Det ska vara 83 cirka 83,22 centimeter, eller bara
83. Titta på C. Då säger C. Undersök hur hög stapeln blir beroende på hur många plåsar vi har samt hur hög den första är. Då tar vi A. A sub 1 är lika med X säger vi, det vet inte vi. Därför de vet inte det, hur hög det första är. Och sen har vi N. Vi kan prova 10, 20, 40, sen 100 då. Vi kan prova allt den här. Och sen K fortfarande är 0,8. Så har vi S av 10 är lika med X multiplicerar med 1 minus 0,8 och upphöjt till 10 dividerat med 1 sätter 0,8. Så har vi 1 dividerat med 0,2 blir det 5. Så har vi 5x multiplicerat med 1 sätter 0,8 upphöjt till 10. Vad blir det då? 1 sätter här med 0,8 upphöjt till 10. Så blir det 0,89. Sen gånger 5 då. Så blir det 4,46. X. Okej. Okay. S20 så vi. Så har vi. Om vi kan använda den här. Så har vi 5x. Multiplicerar med 1 så drar 0,8 upphöjt till 20 den här gången. Så 5 multiplicerar med i parentes 1 så drar med 0,8 upphöjt till 20. Så fick jag 4,94. X. S av 40. Så har vi 5x multiplicerar med 1 så drar med 0,8 upphöjt till 40. Så har vi 5 parentes. 1 sätter 0,8 upphöjt till 40. Så får jag 4,99, nästan 5. 5x. Och S av 100. Så 5x. 999. Ja, jag gör den som det är. Okej, jag skriver. 4,999x. 100 är då 1 så tar vi 0,8 upphöjt till 100. Så har vi 5 igen multiplicerar med 1 så tar vi 0,8 upphöjt till 100. Så får jag jättemånga 4,9. Det är ungefär 5x. Så det beror på vilken är första längden. Det är hela tiden multiplicerar med 5. Det går inte mer än så. Okay. Så om det är 20 centimeter så det blir 100 meter. Cirka 100 meter. Om det är 100 meter så 500 så är det bara. Okej. Okay.